Imorgon är julafton och nu är vi hos min mamma. Ser ni hur mysigt det är? Alla paketen. Och granen. Nu ska ni få se i ett annat rum. Inte lika fint. Det verkliga. Vi har lite julstök här hemma. Det är kaos, med andra ord. Hej! Hej! Det är Andre. Jag tycker inte att det är kaos. Tycker du inte att det är kaos? Jag tycker det är väldigt fint. Fyra. Det är lite saker som händer i det här hörnan. Vad gör ni här? Vi gör... Ja. Säg att du gör det då. Vad gör du för något, gumman? Potatisbakelse. Falska potatisbakelse. Och det låter ju lite konstigt, men det är ju med mandelmassa. Det är ju inte någon potatis i egentligen. Nej, det är inte. De är väldigt goda. Potatisbakelse finns i Norrland, men det här är på Stockholmsvis. Mm, mysigt. Då kör vi igång. Syster chillar. Så. Och... Så ska tre frukt. Vad är du, Felicia? Jag ska göra ett bröd, tänkte jag, som jag brukar göra på julafton. Jaha. Så jag får med order om att göra, för jag tycker att det är så himla gott. Jag vet inte hur mycket sanning det är i det. Det är faktiskt sant. Jag talar från mitt hjärta. Det är sant. Ja. Det är bra. Det är ett bröd med... Det är skitgott. Det är med valnötter, russin, anis, fänkål och ingefära och sirap. Mm. Recept läggs ut på bloggen sen. Så det ska jag göra. Härligt, härligt. Ja. Du då, Chris, hur går det med köttbullarna? Det går bra. Jag sitter fortfarande. Degen är klar. Det var inget typ eller fyra morgonklipp. Färsen är klar. Färsen är klar. Vad är nästa steg? Jag gör en permoberg. Vad heter det? Den är klar. Den är väldigt lätt. En enkel svensk köttbulle. Ja. Det är härligt. Ja. Jag ska även, jag har faktiskt en del på jäsning. Ja. Som är på jäsning. Som jag ska stoppa in. En bulle i ugnen, helt enkelt. Här är det. Vi pratar om min bulle. Ja. Visa bullen. Visa bullen. Som är vecka 38. Den har jäst... Nej, 39. Den har jäst 38 veckor nu. Ja. Så den börjar bli väldigt överjäst. Det är som en sån här surdegsbröd. Ja, det är riktigt bra kvalitetslimpa. Det är riktigt. Där är den. Ja, vecka 38 helt enkelt. Och ja, ingen lycka än. Som jag misstänkte. Eller hur? Tråkigt. Ingen lycka än. Ingen lycka. Ja, men som ni ser så är det lite ljusstök här hemma. Väldigt mysigt. Det är lite köttbullar här, det är lite revbensspjäll i ugnen. Ni håller på och bakar. Ja. Och... Vad gör du då, Adi? Jag ser fram emot att få smaka allting imorgon. Men det är ju lite svårt för gravida. Med julbordet. Men jag tror jag kommer äta allting ändå. Det tycker jag du ska göra. Alltså för att man vet ju att man har ju mer koll på när man har gjort det själv hemma. Ja. Sille får man äta. Det är väl laxen som är lite sådär. Ja. Som är väldigt tråkig. Världens godaste lax. Ja. Det har gått generation, generation, generation. Ja, men sill kommer i alla fall äta, för det vet jag att man får äta. Vad fint, älskling! Den här låten, det känns som att den går på repeat. Det här är bara mellannumret på Bingolotto. Ja. Vi har förflyttat oss till vardagsrummet och spelat lite Bingolotto. Vi har precis spelat ettans bingo. Ja. Det var lite stressigt här. Det var lite stressigt här ett tag. Mm. Vi har ju spelat Bingolotto förut. Eller hur, mamma? Men mamma kom av sig lite och så försökte vi hjälpa henne att komma ikapp, men det liksom, det gick inte. Då hör jag henne, det raspade väldigt intensivt där borta. Då spelade hon över hela den här planen, både
ettan, tvåan, trean och fyran bingo. Stressigt. Och Kristoffer, du satt som en liten farbror. Och sa ingenting. Du bara, det hjälpte inte till för fem. Jag är en gubbe. Men ingen fick bingo i alla fall första omgången. Jag var nära. Jag måste säga att jag var väldigt, väldigt nära. Det här var det 150 kronor. Nu är det här viktiga. Kolla, jag har inte skrapat den här. Men vi sitter i alla fall här. Jag dricker lite alkoholfritt bubbel. Vad är det, Adelie? Adelie har bytt om till prinsessklänning. Mm. Och ni dricker portvin. Ja. Och... Ja, vi har det väldigt mysigt i alla fall. Nu har julen börjat. Ja, verkligen. Så vi vill väl önska er någonting. Ja, först måste vi ju påminna att följa de andra gravida familjerna. Ja. Fortsätt följa oss på Instagram, Felicia Cabell. Och Chris Palmaso som inte är så aktiv. Nej, det är inte så aktiv. Jag har sagt det varje avsnitt, men jag är faktiskt inte aktiv. Och sen min blogg felicia.se. Och följ de andra, prenumerera och kommentera. Jag fortsätter kommentera, det är väldigt kul. Mm. Vi tycker att det är helt underbart med alla positiva kommentarer. Det värmer verkligen i hjärtat. Mm. Så från oss alla till er alla en riktigt god jul. Fast det här kommer vi visa sen. Men, precis, det har redan varit jul när ni ser det här. Men vi önskar det nu. Ha det bra, hej då! God jul!